avsparken för Kalmar FF som ringer där och redan hoppar över. Och det är farligt, för det är Lars Sätra som dyker upp där. Supergine Lars Sätra som har Stahlsson där, men det blir Valta som skjuter, och där är Brolin. Lite mer hårdhet i det skottet för att överlista. Och så in mot Josef Salek som skjuter. Ja, Romario testar. Oh! David Mitov Nilsson har problem att hålla det där skottet ifrån Romario. Ifrån målvakten, om han hade stött. Bra boll av Valta. Josef Salek. Josef Salek är ytterst nära. Och i den belgiska ligan så gick det tungt. Presterade annars bra hemma i Danmark. Hermann Sjögrell lägger in den! Och vilken möjlighet för Josef Salek! Och Hermann Sjögrell hamnar här hos Ring! Och Jakob Trenskow gör 1-0! Jakob Trenskow! Det är en boll som till slut skulle in. Lite, jag vet inte om det är en pass, men till slut gör han sitt första allsvenska mål för Kalmar FF. Hermann Sjögrens boll in, och det är farligt, och det är mål! Det är Josef Salek som har kvitterat 1-1 i slutminuterna. Hårdheten på den där bollen. Tänk vilka märkliga marginaler det kan vara ibland. Hermann Sjögrens inlägg tar ju på en Kalmar-spelare. Magashi lägger in den. Åh, det är så nära att han sätter den. Han kommer upp som gubben i lådan. Valta finns med också. Salek finns där inne. Åh, det är retur och mål! Han sätter dit returen på tilläggstid! Josef Salek blir matchhjälte! Det är helt otroligt det som händer här i slutet. Josef Salek på egen retur skickar in bollen in bakom Brolin. Och det är vilt jubel ifrån Sirius när bänken springer in. Och alla springer ner mot kortsidan för att fira där nere. Och Sirius har vänt på matchen här.